Jussi, 6-4 mot Södertälje. Kort om matchen. Ja, det började lite dåligt med mål mot oss på Boxley direkt i början, första 5 minuter där. Men, och vi var lite nervösa i första 10 minuter. Sen tycker jag vi kom upp bra i andra delen av första perioden. Och började spela vårt eget spel med hög boktempo, rätt avstånd och lite mer press på anfallszon. Andra perioden tycker jag vi lyckades riktigt bra på mittzon och på anfallszon. Egen zon måste vi jobba fortfarande jättemycket. Det är inte alls bra än. Vad vill du att det ska bli bättre i egen zon? Vi måste få lite mer fart med första, andra och tredje pass. Att vi tappar inte farten och blir för stillastående. Nu vårdar vi puken bra och vänder spelet hemåt och kastar inte pukar hur som helst. Men vi måste kunna skapa lite mer 3-2 och flygande anfall också. Så att, det är vad jag vill göra bättre. Det var en tuff start och många kanske skulle säga att det var powerplay, chanserna som gav oss möjlighet att komma in och ta över spelet mer. Var det något annat i spelet som du tycker skiftade? Jag tycker vi jobbade för varandra och hjälpte varandra hela tiden på isen och spelade med ett kort avstånd och mycket krille. Och där skapade vi de powerplay-möjligheterna som vi hade. Så att, men över hela matchen jag tycker vi jobbade hårt och åkte skridsko och hjälpte varandra. Och det är oftast nyckel till en vinst. Är det några specifika mönster eller linjer i spelet som du redan nu kan se som du gillar? Och du på anfallszon, när vi får pucken djup så där pressar vi ganska bra idag. Och där vinner vi många andra puckar, lösa puckar och skapar lite andra chanser. 50 mål är bra exempel om det. Och det funkar bra idag. Den största skillnaden idag kontra matchen mot Västerås? Ja, mot Västerås vi hade lite annan förutsättning. Det var första matchen och många killar är på tryout och många unga killar som spelade första matchen på den här nivån. Och det var lite för nervös i början där kanske och de Västerås fick 2 snabba mål där också. Så att det speglade lite hela matchen där, men idag var vi mycket bättre med i matchen från början. Och 5-5 spel tycker jag att vi var bättre i laget. Det var en kille som gjorde seniordebut i AIK ikväll, det var ju August Hedlund. Vad kan du säga om hans prestation? Jag tycker Jacke gjorde det bra. Många svåra skott som han gjorde bra räddningar och som helhet gjorde han det bra. Någon annan spelare du vill lyfta fram ikväll? Nej, inte riktigt. Jag tycker det här var lagvinst. Alla jobbade för laget, alla täckte skott och gjorde jobbet verkligen tillsammans för laget, så att en bra lagvinst. 6 mål och 6 olika målskyttar. Det måste varit bra. Jo, det är kul. Det är kul att killarna lyckas och det skapar bra känsla, mycket självförtroende och det är bra grund att bygga vidare. Och gör man någonting bra så får man någonting bra tillbaka. Du fick träningsledigt imorgon eftermiddag. Jo, vi har tränat jättehårt och dubbel ispass varje dag och imorgon tränar vi bara förmiddag och killarna får vila lite eftermiddag.